Hur stor är summan av de belopp som ska betalas till banken sista inbetalningen? Och det sista året så har man gjort ett antal amorteringar och då finns det 30 000 kronor kvar det sista året. För det är det som slutligen sen kommer att bli den sista amorteringen. Och sen tar jag 5% på det, 5,5% på det, så blir 0,055. Så 30 000 gånger 0,055. Det är lika med 1650. Så att betala, det är då amorteringen på 30 000 kronor, den sista återbetalningen, plus 1650. Så det här blir då 31 650 kronor. Så svar. Sista inbetalningen. Är 31 650 kronor.